Chego 3 fiotones. Sorry. Oi. Linus are an quanto quartz skuld, po fotus an crunur, som scamor terra med licastura belup, po fiera monadar, monads rentan 2%, hormicis ca hanvetala efter en monad. So, harvi amortering an first, amortering, ar 2000 kronor dividerat med 4 gånger va? 4 månader, ja, 4 gånger. Så har vi 500 kronor per månad då. Precis. Så räntan, ska vi räkna först ränta. Ränta är kapitalet. 2000 kronor multiplicerar med räntesatsen 0,02. Det är 2%. Ja, 2% ränta. Så har vi så. Så 20 multiplicerar med 2 är 40 kronor. Så första månaden. Månaden då. Efter en månad så har måste han betala amorteringen och räntan. Nej, räntan är också i, vad är det? Månadsräntan är 2. Ja, det blir, jag trodde månadsräntan, jag trodde det årsränta, 40 kronor. Så han måste betala 540 kronor första månaden, efter en månad menar vi.